Markus Krunegård, du stör dig hårt på mig. Vi har även hört Clean Bandit och Jess Glynn med Rather Be i morgonpasset i P3. Ja. Där vi har gjort lite ytterligare research. Nej, det har vi inte alls. Vi har kollat på videor där folk misslyckas med både det ena och det andra. Ja, misslyckade videos. Misslyckanden. Misslyckanden kan man säga. Vi lämnar det bakom oss. Ja, jag tycker det. Ja. Vi inte slår in med. Om inte du, Hanna, vill ha någonting som du verkligen vill säga om det. Jag vill inte prata mer om det. Nej. Nej, om det. Vi går raskt över till att David var ute igår. Jag var ute igår. Jag hade ju världens längsta dag. Ja. Jag var här. Sen var jag på ett annat ställe till 19. Så åkte jag hem, sprayade håret och åkte vidare ut. Jag älskar att du lämnar liksom lite så här. Jag var på 30 års kalas på en restaurang på Kungsholmen med världens utsikt. Och skulle jag säga grattis på 30-årsdagen eller 30-års firandet, tacken. Och att ja, det var där vi var. Ja. Det är så jävla trångt på såna här inneställen, är det inte det? Inneställen. Ja, alltså typ vid 23, men där alla ska vara. Jaha. Det är så sjukt trångt på inneställen så att det spelar ingen roll hur fint och trevligt det är. Det förstör lite. Lite. Ja. Och det är också en del av att man blir 30. Man går hem tidigt och tycker att det var lite trångt. Ja, och jag tyckte ärligt talat att det var för hög musik. Ärligt talat. Ja, men jag stör. Men när man behöver säga så här, tycker inte ni att det är för hög musik? Ja. Då är det ju för hög musik. Ja. Ja, precis. När man går ut och säger, man kan ju inte prata. Nej, jag vet inte hur många gånger under kvällen som jag körde den här pensionärsfrasen. Jag hör inte vad någon säger här inne. Jag hör inte vad någon... Hör du vad folk säger? För jag hör ingenting här inne. Där körde jag. Ja. Det var jag. Ja, det är välkommen in i 30 plus. Ja, men jag trivs med det ändå. Ja. Men det var trevligt, det hände inte speciellt sådär, utan det var bara trevligt. Ja, som du sa, som det ska vara. Det var en bra fredagskväll. Mm. Det är trevligt. Jag hade också en hektisk dag igår faktiskt. Hade du? Ja, det var mycket vänner och som skulle träffas på samma ställe. Och liksom först träffade den, sen träffade den. Får jag fråga varför du har telefonnummer på handen? För min mobil dog och det här är min det är Lina och Fredrik. Ja, okej. Okay. De här hittar på. Aha, när okay. De finns. Mm. Ja, men för de har ingen kod i sin port utan man måste så här ringa på, det går via mobilen. Ja, okej. Okay. Det ser ut som det klassiska annars, komma en lördag morgon och ha ett telefonnummer med bläck på handen. Oh. Är inte det? I wish. Nej. Så var det inte. Nej, men det var ju så himla fint väder igår och på Medborgarplatsen då är det ju liksom, så fort det blir fint väder då kommer ju alla människor just det. Ut och de bankar upp de här jävla uteserveringarna och äntligen så fick man liksom sitta på en sån där uteservering. Mm. Det var premiär. Mysigt. En gång kom jag dit. Och då var det ingen utservering. Nej. Jag blev jättebesviken. De höll på att bygga upp den. Jag bara, jobba på! Det här kommer inte vara förrän i slutet av mars. Men du så får... Idiot, skrek de när du stod där i december. Nej, jag var där för 3 veckor. Ja, kanske. Men nu lär det ju helt fullt på alla utserveringar. Ja, nu är det helt fullt. Alltså helt fullt. Oskönt fullt. Ja, precis. Då blir det samma där, för mycket folk. Men men folk sitter väl ute på utserveringar året runt i det här landet så länge det finns filt och eld. Ja, alltså gud vad folk, alltså rökarna, det är så underbart att gå förbi och se hur rökarna, de är så jävla lyckliga. Ja, nu börjar deras säsong. De röker och röker rossi och röker. Gud. Som de har längtat. Det här längtat. Har ni fan gjort det förtjänt av. Ja, men det är de som har suttit även på vintern med filtar och bara vi äter lilla ena bordet, enda bordet som står utanför. De och hundägarna, jag är ju väldigt glad nu då. Ja, just man kan det. Ha med sig hunden. Ja, det är en bra säsong för rökare och hundägare. Sitta där i röksektionen med Ines. Men trivs hon att vara ute då på krogen? Alltså den hunden, när hon kommer någonstans då lägger hon sig och sover. All right. Så det är ju inget... Det är väldigt perfekt. Jag vet inte om man ska säga att hon trivs. Hon är i alla fall inte inte uppjagad. Nej. För jag vill sitta på en uteservering nu. Vill du det? Ja, det vill jag. Vi kanske ska göra det sen. Ja, men jag kunde. Min lillebror fyller år idag. Gör han? Nej, 31 egentligen, men det ska firas idag. Ska ni ha kalas? Ja. Vad blir det för kalas? Slags? Jag vet inte. Vad fyller han? Han fyller 26 ja. Tror jag. Och ni ska ha släktkalas? Vi ska ha släktkalas och det är hemma hos kära mor. Mm. Så det blir väl antagligen någon snittar, makaronisallad som vi alla älskar. Oh. Ja, så det blir väl det. Har du köpt present? Det har jag gjort. Du vill inte säga det i radion förstås? Nej. Jag är så nyfiken på vad du köper till din brorsa. Nej, men det kan jag inte. Jag vet ju att han inte vill säga slimskjorta.
en sån slimfit skjorta. Asså, ja. Slimfit. Har han önskat sig det? Eller du vet att han vill ha det? Ja, eller du vill att han ska ha det? Ja, mamma sa att han ville ha det. Det är ingången. Jag tycker det är tråkigt att fråga någon vad de vill ha. Ja. För då vet de ju sen vad de kommer få. Mm. För ifall de säger någonting som de vill ha inom rimliga gränser så kommer de ju få ja, det. Precis. Då blir det ju tråkigt. Du vill överraska lite. Jag vill att inslagningen ska finnas där på grund av att den behövs. Ja. Ifall de vet vad det är så behövs den ju inte. Från inslagningen. Ja, just det. Själva paketeringen. Jag vill att det ska finnas en anledning till att den finns där. Ja. Vad var det jag sa igår? Runt 11 sa inte jag att det här att vi skulle behöva jobba mer med den här just den här biten. Du var inne på det men då hade du samtidigt fått in den där dippen och, så vi tog inte det på allvar. Nej, just jag vet, då jag men det är det jag aggressiv. Säger att även när du är sjuk så har du väldigt bra poänger. Ja, vi skulle ha lyssnat på dig. Man blir aggressiv när man ligger lågt alltså. Jag vet och därför var vi lite så här okej. Vi trodde att jag var den vanliga lilla pirajan. Ja, det gjorde vi faktiskt. Förlåt oss. Vi förstod inte om du hade liksom något konstruktivt att komma med eller om du bara blåste bubblor med dräglet. Jag trodde på det sista. Ja, nej men vi visste inte riktigt. Vi väntar tills de blir tydligare, tänkte vi. Ja, och sen glömde vi bort vad du sa. Eller blåste. Alltså, när jag var liten och bodde i Karlstad, då var det en kille som kunde blåsa bubblor med sitt saliv. Han gjorde det hela tiden. Vart han än stod och pratade så kom det en liten, pytteliten bubbla som liksom lyfte från hans tunga och flög iväg i Karlstad-natten. Alltså, det var så imponerande. Jag bara, hur fan gör du? Lär mig Benam, allt du kan. Tror jag han heter. Benam. Ja. Benam med bubblan. B&B. BB. Fan, hur gör man fan, det? Du vet vad jag kommer att tänka på då? Ja, inte så där. Nej, nu får du byta tangentbord istället. Uff, jag kommer lite spottloska. Du gillar inte spotter. Inte när det kommer ut så där. Nej, men vad då? När gillar du det då? Man kan gilla ibland när man går ensam på en trottoar och spottar för sig själv. Det gillar du. När man så försöker sikta på saker gjorde här om dagen. Ja, det är en annan grej. Vad siktar du på då? Ja, men för att jag spottade. Och då lyckades jag spotta mellan, ni vet, rutorna på en trottoar. Mm. Och så liksom i fogen, som ju bara är en mörk rad, lyckades jag liksom spotta så att spottet la sig avlångt precis i den fogen. Är det så? Och då blev jag helt besatt av att göra om det. Vilket är omöjligt, visar det sig. För jag hade bara en jävla tur. Ja. Så då gick jag ganska mycket för mig själv där och spottade för att försöka prick. Men jag följer ju dig på Instagram. Varför? Och jag såg inte det här. Nej, men jag lägger inte upp sånt och hade heller inte tänkt berätta om det. För att jag låter ju som en väldigt sjuk person, hör jag när jag säger det. Men inte alls. Inte alls. Du har rätt, jag skulle ha fotat den här perfekta spottloskan. Jag tror det. Helt så här avlång och la sig. Men det går inte att göra om det. Nej, det gör inte. Det gör inte men det. Jag tänker på, alltså, när Hanna berättade om den här personen som kunde blåsa bubblor med sitt saliv. Det hade jag också en person som kunde göra. Fast det var väldigt liten. Mm. Men det var så sandlåde liten nästan. Mm. Kommer ihåg den åldern, när man var i den åldern där det fanns en person som kunde blåsa salivbubblor. Då fanns det ofta en person som var i ens närhet som var lite smutsigare än alla andra också. Alltså som var lite skitig ofta. Hade ni inte en sån? Jag tror att jag kanske var den personen. Ja. Den självinsikten. Jag har alltid haft en person runt mig som inte har brytt sig om sin hygien lika mycket som den generella gruppen. Jag förstår. Som har liksom kunnat haft så här leriga grejer på sig och varit hemma och vänt utan att ens föräldrar har liksom noterat det och gjort något. Det där kan ju inte gå ut i det där. Utan bara ut det med det. Det är alltid den liksom leriga stassen. Jag vet. Det finns en bild på mig, jag tror det är klassfotot i tvåan. När jag sitter längst fram med David Fredli. Mm-hmm. Och så sitter jag och håller om mina knän så här och bara ler. Och då vet jag att jag sitter och håller för knäna. För att jag och David Fredli har varit uppe i skogen och lekt med Forest Families på alla fyra. Och så jag var så skitig. Och så var det liksom skolfotografering och min mamma hade liksom köpt fina kläder till mig så jag skulle vara fin. Och bara direkt ut i skogen och kravla omkring på knäna. Men jag löste det ganska bra ändå. Det var ju väldigt smart. Mm. Snyggt. Ja. Tack. Ja, jag tycker, ja, men då var ju du den skitiga. Ja, jag var det. Ja. Vi löste det.
Pharrell Williams med Happy i morgonpasset i P3. Hej! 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 Välkommen in i programmet. Ja. Vet du vad jag känner? Ska jag berätta vad jag känner? Ja, tack. Nu det, eller? Det ska du verkligen göra. 8.45 sa vi att du skulle göra det. Ja, precis. Nej, men jag känner att jag är så spänd på resten av mitt liv. Mm-hmm. Oj! Och inte bara mitt, utan våra gemensamma liv. Ja. Som vi ska dela med varandra. Ja. För det här, det tar ju inte slut liksom, bara för att sändningen är slut. Utan vi har ju ändå utvecklat en vänskap, skulle jag vilja säga. Både alla vi tre här. Ja, det här är sexresakonstellationen, har jag för mig. Är inte det? Ska du med på den? Ja, jag trodde det var det. Okej, okay, men det kanske inte var så. Nej. Okay. Jo, precis fallit lite grann i glömska. Ja, precis så att vi har kunnat bara ta oss vidare från det. Nej, men David, du får gärna... Vi tänkte Kroatien kanske. All right. Mm. Ja. Kroatien runt. Ja. Det tycker jag låter trevligt. Knulla oss igenom Kroatien. Ja. Ja. Nej, men vad skulle jag säga med det här då? Resten av våra liv. Ja, jo, resten av våra liv. Ni vet ju att jag håller på att bygga ut. Ja, just det, på landet. Ja, på landet. Okay. På landet håller jag på att bygga ut. Nej, jag bygger inte ut min lägenhet i stan. Nej, jag tänkte det. Det hade varit fantastiskt om du bara, nej, bygger ut den här. Ja. Alltså, tänk att få så här, göra sin egen uteservering. Ja. Precis utanför sitt fönster. Ja. Fan vad gött. Nej, men den här som jag håller på att bygga i Värmland, det kommer bli jättefint och det kommer få plats jättemycket folk och ni måste komma sommar helt enkelt. Men är det som det är anledningen till utbyggnaden, att du skulle liksom kunna köra upp massa folk och bara ha en trevlig jävla weekend och där? Att jag vill att folk som inte gillar mig så mycket, även de ska kunna komma och kunna ändra uppfattningen. Utan de bara satt med där, för jag gillar när det är mycket folk, men då kommer de kunna bo för sig själva i det här lilla huset. Jaha, okej. De behöver inte bo hos mig, för du har ju redan ganska mycket plats för folk. Ja, du har ju väldigt mycket utrymme där. Ja. Extra rum. Ja. Men det fanns ju redan plats för många. Men nu är ännu fler. Nu är ännu fler. Mm. Och det här kan man låsa om sig själv och man har ett eget kök. Och det. Ja, man kan sköta sig själv. Ja. Man kan, det är väl trevligt att säga hej på morgonen. Ja. Sen om de verkligen tycker att jag är för jobbig så behöver de inte. Nej. Hur många får plats då? Hur många ska få plats? Ja, men så, Lina, Fredrik och två barn kommer lätt få plats i det där. Martina, Karl och ett barn kommer rätt att få plats. Är det nybyggda? Ja. Och sen har du ju, har du fyra extra rum? Eller vad har du? Du har jättemånga rum där och i den här längen. Loft. Och loftet, ja. Alltså du får ju in så mycket folk. Mm. Vi kan bädda i soffan hos mamma också. Ja. Det skulle vara så. Så att, men skulle du inte kunna ha en B&B där då? En bed and breakfast? Det kanske du skulle gilla. Tror du inte det? Och gå upp tidigt och laga scones och frölkläder och göra te? Ja. Gå över där gräsmattan till det andra nybygget med en bricka, nya scones och marmelad på morgonen. Ja, kanske. Jo, jag tycker ju om att baka och sånt där. Ja, kanske det. Men jag vill inte att så många ska veta vart jag bor. Nej, då blir det svårt att skylta från vägen. Ja. Handlas B&B. Ja, nej, det vill precis. Jag inte. Jag vill ju även ha en loppis i ladan. Men det tänker jag också så här, då kommer för många veta vart jag bor. Ja, okej, smart. Det hade annars varit väldigt roligt. Eller hur? Alltså jag har ju så mycket skit som jag behöver bli av med. Gud, vad jag hade handlat mycket där säkert. Ja, det hade du. Det är mycket fina grejer. Ja, jag har det. Men kan du inte ha en hemlig slags loppis då? Jo, bara för mina vänner. Låt som en täckmantel för att man är gravid. Loppis i ladan eller? Alltså en bulle i ugnen. Sådär. Loppis i ladan. Loppis i ladan tänker jag betyder gruppsex. Det kan vara kod för mycket det där. Loppis i ladan. Ja. 2 kilometer. Jag älskar liksom det här samhället som är ute på landet. Bara, nu har vi så jävla mycket skit så nu blir det loppis i ladan. Alla har liksom den möjligheten. Då åker man runt där med femmor skramlandes i en liten ficka på shortsen. Underbart.
Oj, oj, oj. Ja, det, vi fortsätter titta på... Nu är det i och för sig djur, va? Åh, herregud. Ja, alltså det roligaste... Roliga klipp. Roligaste som finns... Det finns en film som jag kollade på igår, tror jag. Mm-hmm. När det är en unge som håller på... Han håller på med en katt och de håller på. Och katten biter honom lite i fötterna. Och han sitter så här... Bland ledsen och sur. Och så ibland vill han jävlas med katten. Och sen när katten jävlas tillbaka blir han skitförbannad. Och bara lappar till katten så här hårt. Liksom. Nej, men... Katten bara... Och så bara hoppar på den där ungen så trillar ner från sängen. Alltså sånt är ju det är det roligaste jag vet. Sånt kan jag se hur många gånger som helst. Ja. Men det känns som att djur som ger igen på barn. Alltså barn som håller på så djur kastar... som ger igen. Ja, djur som ger igen. Barn som håller på att kasta stenar på ponny som till slut bara, nej men nu vet du får det vara nog och så bara jag och de bara de är så vana och liksom alla ska skydda dem hela tiden. Nej, nu är du i naturen, Dosse. Ja. Hästspark över käken är det du vill att de ska ha. Ja, jag kanske låter lite hård, men... Men djur ger igen. Det ser liksom ut som... Men det sjuka med katter, det är ju, alltså till exempel i den här videon då som vi tittade på av en compilation av söta djur. Då är det en katt som tvingar ner en alligator i vattnet. Ja, det är ju sjukt. Alltså, och du tänker så här, vad är det med katter? För katter kan ju bara stå i en trappa och titta på en hund. Ja. Och hunden vågar inte gå upp för trappan. Vad är det då katten gör? Är det bara självsäkerheten som får andra djur att backa eller är det någonting övernaturligt som inte förstår? Ja, som den bara sänder ut. Ja, jag vet inte. Men de har ett jävla självförtroende alltså. Ja, det har de ju. Sjukt självförtroende. Ja. Man skulle ha en katt. Men, det är bättre, har ni... Man skulle ha en katt. Men skaffa en katt då, David. Jag tror du skulle må bra av ett djur och smeka. Bra! Jag bor ju i Solna i och för sig. De har hittat den här vikingarottan i Solna. Ah. Hörde ni om den? Ja. Har du sett bilder? Katten Enoch. Katten Enoch? Ja. Ja, så stod utanför så ja, i och för sig, när vi såg den och så bodde vi på bottenvåningen också, då var det lite så här, okay. Ja, vad ska man göra? Mm. Katt kanske. Ja, fast en katt känns ju, vad kan katten göra för att bara stå och titta? En rottweiler. Ja, precis. En rottweiler kanske man ska skaffa. För det händer så mycket med djurlivet runt omkring mig. Ja, vikingarottor bara där. Mm. Sen är det supermycket kaniner, mer än förut vid mig. Och sen så är det rävar som jag ser dagligen. Gör det? Som springer utanför. Och de är inte rädda överhuvudtaget. Det kommer en räv. När jag ska gå från tunnelbanan hem till mig med min tjej. Och då kommer vi gående. Och det kommer en räv gående emot oss på samma gångbana. Alltså väldigt så här respekterar och inte gå på gräsmattan räv. Sjukt konstigt. Och bara går emot oss här. Och sen så ungefär som en människa reagerar. Att man liksom bara viker av lite till höger men håller sig på gångbanan. Nej, men gud. Alltså helt, jag blir nästan lite så här. Ja, den kan ju attackera. Eller, så, fan, den här rävarna verkar ju... Jag har inga erfarenheter av räv. Nej, men de är bara där för kaninbuffén. Ja, ja exakt. Precis, det blir ju så. Som någonting... jag såg en räv hålla i nackskinnet en gång. Jag hade fångat en kanin. Mm. Ja. Gud, ändå spännande att bo där i Solna då. Ja, det är de grejerna. Det är de grejerna. Kanin och rävjakten. Ja, alltså, dumt. Jag älskar att det finns djur i stan. Mm. Fast det är inte alltid... Nu börjar den låta. Mm. Närförort, ska jag väl kalla det. Ja, men jag har ju en kaninpark precis där jag bor. Jättemycket kaniner. Kul.
Klockan är 9, Ekonyheter. En möjlig ljusning i Ukraina-krisen kom i natt när Rysslands president Vladimir Putin överraskande ringde till USAs president Barack Obama och förklarade sig villig att diskutera den diplomatiska lösning som USA tidigare lagt fram. Kanske kan det vara början till en öppning på det hittills spända och låsta läget både i själva regionen och i den så viktiga relationen mellan USA och Ryssland. Tolkningarna här går isär eftersom misstänksamheten mot den ryske presidentens verkliga avsikter är stor. Men faktum är att Rysslands Vladimir Putin sent igår ringde upp USAs Barack Obama och förklarade sig villig att diskutera en diplomatisk lösning på krisen kring Ukraina. Samtalet kom oväntat, pågick i en timme och landade i att de båda ländernas utrikesministrar John Kerry och Sergej Lavrov inom kort ska träffas än en gång för att fortsätta prata om hur en fredlig lösning ska kunna uppnås. Till den senaste utvecklingen hör också att FN-chefen Ban Ki-moon nu uppger sig ha fått ett direkt löfte av Putin att han inte har för avsikt att gå in militärt i Ukraina. Vad det löftet eller telefonsamtalet egentligen är värda vet ingen ännu. Vita huset poängterar särskilt att Obama begärt att Putins senaste utspel även formuleras skriftligen. Ett tecken så gott som något på att USA långt ifrån litar på vad den ryska presidenten säger. Agneta Furvik i New York. EU-kommissionen anser att den svenska regeringen inte gör tillräckligt för att minska luftföroreningarna och därför kan Sverige komma att dras inför domstol. EU-kommissionen anser att Sverige inte har lagstiftat om industriutsläpp i enlighet med EUs direktiv. Dessutom är kommissionen sedan tidigare mycket kritisk till att luftföroreningarna i flera svenska städer ligger över de europeiska gränsvärdena. Skatteverket specialgranskar just nu bolag som äger idrottsarenor, något som kan medföra extra kostnader på flera miljoner för flera klubbar. Skatteverket ska framförallt granska fall där idrottsklubbar hyr in sig på arenor som de själva äger genom bolag. Om klubbarna inte betalar marknadsmässig hyra blir också skatten för arenabolagen för låg och då kan de upptaxeras. Hör mer i Ekonomiekot lördag 11.40 P1. Den amerikanska biltillverkaren General Motors återkallar upp mot 1 miljon bilar på grund av ett tändningsfel som gör att motorn plötsligt kan stängas av under färd och som också påverkar bromsar och styrning. Minst 12 dödsfall har kopplats till felet. En stor del av landet får idag soligt väder. Över norra Norrland väntas lite mer moln och i Lapplandsfjällen blir det mulet med snöbyar. Temperaturer 9-14 grader i söder, i norr 2-10 grader, något lägre i fjällen. Ekot med Folke Vaccin. Morgonpasset i P3. Älskar musik.